Hej på er, hoppas allting är super awesome och välkomna tillbaka till min kanal. Idag har jag mössa på mig och ni kommer förstå varför sen. För idag ska vi prata om vardagsfinnar. Och med vardagsfinnar så menar jag finnar som man får av vanliga saker i vardagen som man också kan undvika. Den här videon kommer alltså inte handla om de finnarna man har för att man äter en dålig kost, att man kanske inte rör på sig, dricker för lite vatten, sover för lite, hormoner eller om det kanske är genetiskt. Så här, vanliga orsaker till vardagsfinnar som du kan undvika. Jag har personligen ganska så normal hy och jag får inte heller speciellt lätt finnar. Under lingonveckan så kan jag få en, två stycken ungefär sådär, men inte mer än så. Men det finns några olika saker som faktiskt ger mig finnar som jag alltid försöker undvika så mycket som möjligt. Och det är de sakerna som jag kommer berätta för er idag. Och det här är vanliga faktorer till vardagsfinnar som jag kallar dem. Det första tipset och det kanske tråkigaste tipset är något som ni säkert har hört talas om förut. Och det är att inte peta sig i ansiktet under dagen, för att händerna är bokstavligen talat två stycken bakteriebomber. Alltså tänk er allting vi tar i under en dag. Vi åker buss, vi tar i handtag och dörrar och pengar och massor utav skit som ger massor utav bakterier. Och när vi tar oss i ansiktet så överförs det här såklart till ansiktet och det ger finnar. Tro mig, det ger verkligen finnar. Ett litet exempel. Min pojkvän brukar ha skägg. Och när han har skägg så är han där och pillar hela tiden. Och då ser man direkt att han börjar få finnar runt om skägget och i skägget. Men den perioden när han inte har skägg, då får han inte finnar överhuvudtaget. Sen är det också så att har man fått en finne, jag brukar väldigt lätt få en finne här under typ lingonveckan. Och när jag får det så är jag där och pillar lite grann. Har ni märkt någon gång att det snabbt från den där enstaka finnen har blivit tre till finnar? Och det är för att du är där och pillar. Så pilla er inte i ansiktet under dagen om ni inte precis har tvättat händerna jättenoga och spritat dem. Tips nummer två. Det är mössan. Och det finns två främsta anledningar till varför man får finnar i pannan när man har mössa. Och oftast så beror det på att man är där och pillar. Så det här är lite samma punkt som innan, men mössan gör att det kan klia och sticka lite grann i pannan och håret är i vägen. Man stoppar lätt in handen liksom och fixar till håret, kliar sig i pannan och så vidare. Då är du där med dina händer igen och pillar och applicerar lite bakterier där. Men det beror också på ibland att din mössa är lortig. För att mössan sätter vi på och av och tar på och av hela tiden. Vi är där och petar med våra händer, vi lägger den i väskan, vi lägger den på skolbänken eller på handfatet på toaletten. Det samlas bakterier. Så mitt största tips här, det är att pilla inte i ansiktet, försök att klia på utsidan av mössan och håll mössan ren. Köp en mössa av bra kvalitet så att du kan tvätta den, för att de flesta mössorna går sönder när man tvättar dem i tvättmaskin en gång. Tvätta den för hand eller köp en mössa av bra kvalitet som tvål tvätt i tvättmaskin. Och här kommer nästa bakteriebomb. Telefonen. Telefonen sägs ju ha mer bakterier än en toalettring och det är ganska förståeligt, så mycket som man petar på den här och använder den flera gånger under dagen efter att man har tagit på pengar och tagit på, i handtag och grejer, så tar man ju i telefonen. Den här ligger ju då emot ansiktet och sprider bakterierna vidare, och det här är också någonting som hudterapeuter pratar mycket om när det kommer någon som har mycket finnar på kinderna. Så tänk på att rengöra era telefoner. Det du kan göra är att ta lite papper, ta en klick handsprit, bara pyttelite, och sen tvättar du din telefon. Och jag brukar faktiskt försöka göra det här i alla fall typ varannan dag eller någonting. Tips nummer 4. Hårets hygien. Och med det menar jag att inte vänta för länge mellan tvättningarna, för att håret kan lätt och snabbt bli en bakteriebomb. Främst för att vi är och tar i vårt hår hela tiden. Och som vi sa, händerna är två bakteriebomber. Vi sprider över bakterierna till håret och i luggen och så vidare. Och det här överförs då till ansiktet. Men det är inte bara händerna som ger bakterier, utan det finns bakterier överallt i luften och avgaser och så vidare också. Och det här landar på vårt hår som överförs till ansiktet. Så har ni finnar nära hårfästet och i pannan så kan det bero på just det. Och då kan det vara bra att tänka på att kanske tvätta håret lite oftare. Sen kan det också bero på hårprodukter och främst vax. För vax kan täppa igen porerna väldigt lätt. Därför är det här väldigt vanligt hos killar. Och då kan man ofta se det i pannan också runt hårfästet och även i hår.
örngottet. Och ni förstår säkert varför nu när vi har pratat om bakterier i håret och så vidare. Allt det här överförs till dina sängkläder och främst örngottet när du lägger dig på kvällen. Så när du då har tvättat ditt ansikte och allt är rent så lägger vi oss och gosar ner oss i våran kudde. Och alla de här bakterierna från vårat hår som har samlats i flera dagar överförs till vårt ansikte. Så tänk på att tvätta och byta dina sängkläder regelbundet. Och örngottet är det som är det absolut viktigaste. Så har du problem med finnar så kan du tänka på att byta just örngottet lite oftare dessutom. Kanske ungefär en gång i veckan eller så. Tips nummer 6 är två stycken små tips som hör ihop lite grann med varandra. Och det första är att alltid rengöra ansiktet på kvällen och främst när du använder smink. För gör du inte det så får inte ditt ansikte vila och andas under natten och det här ger lätt finnar. Och det andra är att inte byta hudvårdsprodukter för ofta. För när man testar en ny produkt, det är jättevanligt att man faktiskt får finnar. Jag får nästan alltid några finnar när jag testar en ny dagkräm. Tro mig, det är jättevanligt. Och skulle du då bli rädd och tänka nej, jag får finnar av den här krämen och byta den mot någon annan. Då reagerar huden på en ny kräm igen och så kan du få finnar av den. Och så gör du samma sak igen och så får du finnar av den. Och så igen och igen och igen och igen och igen. Det gäller att låta huden vänja sig med dina nya hudvårdsprodukter. Och här kan faktiskt ta upp till 4-6 veckor för huden att vänja sig. Så om de här finnarna fortfarande fortsätter, alltså de här finnarna som du fick när du testade en ny kräm, om de är kvar efter 4-6 veckor, då är det här inte en kräm för dig. Och då kan du testa en ny kräm. Men det tar tid, så stå ut med dina nya hudvårdsprodukter innan du byter dem. Det var faktiskt allt för idag, men jag vill också tipsa om lite olika blogginlägg som jag har skrivit om just finnar. Det är lite tips på produkter och vad man kan tänka på, varför man får finnar. Och så har jag världens bästa inlägg om finnar där jag bad mina läsare på min blogg att lämna sina bästa tips och metoder och produkter och allt sånt där emot finnar. Det är flera hundra kommentarer så där finns det jättemycket massa bra tips och den borde ni verkligen spana in. Alla länkarna till de här inläggen ligger i inforutan under YouTube-klippet. Och du, finnar är inte hela världen. Låt aldrig någonsin finnarna stoppa dig. Du är så himla vacker ändå. Du är du, du är inte finnarna. Och det som faktiskt spelar någon roll i den här världen, det är din personlighet. Så var den du är, sprid mer kärlek, no hate, så kommer du gå långt. Tack för att du tittade idag. Hejdå.